Denna supersmarta strykbräda har en extra robust stomme och en extra bred strykyta, vilket är särskilt användbart vid strykning av sängkläder och andra större textilier. Och kvaliteten är fantastisk. Därför levereras denna strykbräda med en garanti på 10 år. Strykbrädan är extremt stabil och har ett metallstöd i cool, modern design där man får plats med alla normalstora ångstrykjärn. Det passar både höger- och vänsterhänta. Strykjärnet kan placeras i metallstödet både diagonalt och vågrätt. Bomullsöverdraget har ett praktiskt, elastiskt skumskikt och är utformat för att alltid hålla sträckt. Den smarta strykbrädan har en säkerhetsspärr som gör att den inte kan fällas ihop av misstag. Ett måste när man har små barn. Dessutom förhindrar låset i underredet att strykbrädan fälls ut av misstag. Den ånggenomsläppliga arbetsytan är 124 gånger 45 cm. Höjden kan justeras i 7 olika steg, från 75 till 98 cm. Och dessutom finns utbytbara supersnygga överdrag som passar perfekt.